say live från Kumlamannen innanför murarna, förstår du vad jag menar? Det blir inte mer än så. Tog med mina två grabbar på den här också för att visa mig hur det blir till. Free Osman, vi behandlar mig fucking bro. Jag är ingen fucking sellout, program på TV4. Jag kommer från programmen där grammen betalar hyran. De äldre som har fått mig driftig hittar mig i Stockholm City. Stressen gör mig galen, bränner 50 lax på koks och whisky. Jag är från Stockholm broder, jag pratar koks och hore. Har många vänner men min bästa vän är Glockpistolen. Lilla grabben fintar Aina mellan höghusen. Svart 525 har kickat 200 mot rödljusen. Det låter klick, det låter klack och sen klick, klick, klick när Ainas kamera back. Mamma, när jag dör, begrav mig med en shotgun. För om jag träffar jävulen ska Benny fucking Japan. Jag meckar jointen med Sutti. För tjock många vänner har begravts när jag suttit. En mannen, två mannen, tre, fyra, stress. Var 17 år när Staffa klippte G4S då. Vi alla applåderade när vi såg det på TV. För Aina, de fick jarak när de samlades där nere. Många centimeter runt Bennys biceps. Sju fucking dagar tills min vän är fribre. Min vän heter Christo, han fick sjua för mord. Mucksjuk, du känner dig nu, han min bror. Sju fucking dagar tills min bror det går hem. Så gå ut och knulla världen igen. Jag tappar väl av en vän.